Om man nu vill göra lite mer avancerad navigation i Keynote så att man inte bara går från sida till sida utan kan liksom skapa länkar så att man hamnar där man vill. Hur gör man då? Här säger man då att man går in på det som ska bli en länk, en bild eller en textruta eller någonting. Och välj format i menyn. All right, det är här uppe. Och sen lägg till länk. Format, lägg till länk. Okej. Okay. Då ska vi testa. Jag gör någonting här. Jag infogar en liten form. En blomma kan jag ta. Var hamnade blomman nu? Form. Blomma. Där. En gran blev det. Jag vill göra en länk av den här. Hur gör jag då? Jo, då gick jag till format. Lägg till länk. Och då kan jag välja mellan diabild. Diabild, det är de här olika sidorna man har skapat i Keynote. Webbsida, ja, det är en webbsida. Alltså man vill länka till något på nätet. E-post, det är väl inte så aktuellt det här att man ska få massa mejl från en multiplikation. Så här handlar det om diabilder. Jag klickar där. Då kan man tala om nästa diabild, föregående eller något sånt där, om det är speciellt. Men alla de här diabilderna har ett namn. Som jag vill då att den här granen ska gå till produktion. Då är det diabild nummer 5 jag ska gå till. 5. Gå till diabild. Och då funkar det så att när jag spelar den här så dyker upp en gran här. Då har det blivit en länk och då kommer jag till diabild 5. Tjusigt. Det finns en liten trick sådär att, jag tar bort den här nu. Det här är ju en livscykelanalysbild och jag vill ju skapa länkar i den bilden. Jag kan göra hela den här stora bilden till länk, men här ser ni att jag har gjort så här små grejer över texten. Och det gör man så att man gör en enkel form. Så här, men jag vill inte ha den blå. Jag vill inte att den ska synas. Så att jag tar fyllning. Vad ska vi välja här? Ingen fyllning. Och då kan jag lägga den lite vad jag vill i bilden. Till exempel här över livscykelanalys. Och gör format, lägg till länk och till vilken sida jag ska göra. Så är lite tricket. En liten hemlig, osynlig. Den här kommer inte synas sen när jag visar presentationen. Det jag har gjort på alla de här sidorna är att jag har gjort ett litet hus här uppe. Och den har jag då gjort på alla sidor så att man kommer tillbaka hit. Och det är ganska bra tips. Den här har jag valt att den här ska jag alltid gå till diabild nummer 2. Vilket som är startsidan här för mig. Så då var jag än är i min gruppens keynote. Så har jag alltid liksom som en genväg. En räddningsknapp. Så att jag alltid kan komma tillbaka till grundnavigationen. Och det är ett jättebra tips när man står där lite nervös på presentationen. Att det funkar. Ja. Hoppas det här var till hjälp. Lycka till!